Vad heter hjälp på spanska? Får jag fråga vad du håller på med? Delfinerna! Delfinerna? Jag kallar på dem! Du kan inte kalla på kustbevakningen istället. Du vet ju inte ens vad delfiner är. Ja, det beror lite på vem man jämför med. Det var jättemånga nedskjutna piloter under andra världskriget som blev räddade av delfiner. Det var jättemånga nedskjutna piloter under andra världskriget som tröttnade på sina kamrater i räddningsflottarna och dödade dem. Jag har hamnat helt rätt. Havet är mitt element. Vad fan var det där? Vad? Det var något mörkt och jävligt stort som rörde sig där ner. Jag visste det! Det är för fan en haj! Nu tar vi en jävligt långt liv. Sitt still i båten. Det är en dolphin. Du känner det på mig.